Så här för man över en CD med talbok på till iPaden. Sätt in CD:n i datorn. Öppna så att du ser CD:ns filer. Högerklicka på mappen. Välj skicka till komprimerad mapp. Den kommer att lägga sig på skrivbordet. Jag har redan gjort i ordning en komprimerad mapp, för det kommer att ta en liten stund. Så vi kikar på var jag har den mappen. Den ser ut så här. Den ska jag nu föra över till en hårddisk på nätet och jag har valt Dropbox. Man kan använda SkyDrive eller Google Drive också. Det kvittar vilken du använder. Jag öppnar Dropbox. Jag öppnar webbversionen av Dropbox för det går lite snabbare att synka filerna då. Här har jag lagt i min egen Dropbox en mapp som heter Talbok. Här har vi den. Nu kommer jag föra över min talbok som jag har i min komprimerade mapp till den här mappen. Och då har jag redan gjort, den ligger där. När man har gjort det så måste man dela den mappen med de elever som man vill ha ska ha tillgång till materialet. Och hur du gör det kan du ta reda på Dropbox hemsida. Det är inte särskilt komplicerat. Nu byter jag och går över till min iPad istället. På iPaden måste du först ladda hem en app som heter Legimus. Den finns i App Store och kostar ingenting. Sen går du in i din Dropbox som du har på iPaden. Öppna Dropbox. Och här ligger ju förstås filen. De synkas ju automatiskt. Jag klickar på filen och den börjar laddas upp till iPaden. Så, nu har jag laddat upp filen till min iPad och då gör jag så för att föra över den till Legimus så klickar du på den lilla lådan längst upp till höger med en pil i. Då kan du öppna appen Legimus och då kommer talboken att föras över där. Så, här ligger min talbok högst upp. Om vi kikar på hur det ser ut. Så har vi bokens olika delar. Du kan hoppa som du vill och lyssna på det du behöver. Det var det hela.